Ja, framförallt så hoppas vi att det här ska innebära en positiv förändring för alla de patienter som idag upplever att man faktiskt inte kan lita på att svensk sjukvård har de resurser och de förutsättningarna som krävs. Idag avgörs människors chanser av att överleva svår sjukdom i vissa fall av vilket landsting man råkar bo i. Så kan vi inte ha det. Landstingsorganisationen har blivit förlegad, verkligheten har sprungit ikapp dem. Och i många fall så står den här organisationen i vägen för den utvecklingen av vården som krävs. Du pratar också om situationen för äldre och att ni vill bygga bort bristen på äldreboenden. Hur har ni tänkt här? Ja, det stämmer bra det. Förra året så var det nästan 5 000 äldre som satt hemma med ett beviljat biståndsbeslut som säger ja, du har rätt att flytta in på ett äldreboende. Men som inte hade något boende att flytta in på därför att kommunen hade valt att prioritera annat. Vi menar att vi måste värdesätta vårt lands äldre och behandla dem med större respekt. Därför vill vi se till att bygga bort äldreboendebristen, bland annat genom en äldreboendemiljard för att korta köerna och förmå kommunerna att bygga tillräckligt med äldreboendeplatser. Men också att de kommuner som bygger stora äventyrsbad och andra skrytbyggen istället för att prioritera sina äldre ska kunna få betala mycket högre viten och böter än vad de gör idag. Och ekonomiskt, dessa satsningar som ni berättar om idag, hur finansierar ni detta? Ja, alla de här satsningarna finns ju sedan tidigare finansierat i vårt motförslag till statsbudget jämfört med Miljöpartiets och Socialdemokraternas budget. Men mycket av de satsningar som vi gör på välfärden där vi ju lägger närmare 28 miljarder mer än regeringen på vård och omsorg är ju finansierat med hjälp av att vi har prioriterat bort sådana saker som skattesubventioner till elcyklar, mångmiljardbelopp till byggherrar och annat som regeringen har valt att prioritera. Där menar vi att där måste sjukvård, äldre och polis gå före annat.